Fy fan! Ja, det är ett bekäftigt. Nej. Fy fan! Ta med den bilden. Detta var jag inte beredd på, kan jag säga. Ställ upp. Välkommen till din svensexa. Skål! You're my lover. Jättebra. Undercover. You're my sacred passion and okay. I have no other. You're delicious. So capricious. If I find that you don't want me, I'll be vicious. Say you love me and you have me. In your arms. Jag hatar detta. Ich passe sie nicht. Ja, här är jag nu. Jag har väldigt raka linjer i ögonbrynen. Är det någon som ser det? Så det är inte. Mm. Ja. Ska vi rocka? Rocka röven av Ragnar. Ja, du får ändå fråga var vi är någonstans. Får man snabbt slänga ner? Fy fan! Vems idé är detta? Vems idé är detta? Ska du ta och skita i det? Hej! Är du som gör så fin? Chans, slag till!
kom igen nu. Upp med huvudet, mannen. Visa där. Räknar vi. Nu, 10 sekunder. Jag går icke ner i denna blåsten när ni andra står och fryser i täckjackor och badar. Det gör jag inte, va? Vi släpper honom. Han sitter här nu. Nu sitter han här. Jättebra. Kan ni inte bränna ut detta på en skiva till mig sen? Jättebra, känner man själv mycket väl.